Kammaren övergår nu till att debattera arbetsmarknadsutskottets betänkande 9, integration. Här går ordet först till Mats Gren, Moderaterna, för anförande. Varsågod. Tack för det, fru talman. Jag vill börja med att för tids vinnande yrka bifall till Moderaternas reservation nummer 4. Fru talman, det säger sig själv att såväl riksdagens som regeringens fokus och arbete nu ligger på att minimera coronavirusets skadeverkningar på såväl människors hälsa som de grava konsekvenserna för jobb, företagande och samhällsekonomi i stort. Men jag vill ändå nämna något om det motionsbetänkande om integration vi nu hanterar och om våra främsta moderata ingångar i det som både innan och efter corona är en av Sveriges största samhällsutmaningar. För det första, fru talman, människor har kommit till Sverige i generationer för att arbeta och bidra till vårt samhälle. Vi har också tagit ett stort ansvar för människor på flykt. Det ska vi vara stolta över. Men för det andra, för att bejaka öppenhet mot omvärlden är inte detsamma som oreglerad invandring. En rättssäker och reglerad invandring innebär att ett nej ska vara ett nej och att ett ja ska vara ett ja. Ett löfte om en riktig möjlighet att bygga sin framtid i vårt land. Sverige misslyckas idag i båda delar. Det är allvarligt och en framgångsrik integration stärker Sverige och en misslyckad sänker oss. Integrationen sker inte i något slags vakuum utan står naturligtvis i direkt relation till migrationen. Och för att integrationsproblemen ska lösas måste vårt asylmottagande vara betydligt lägre än vad det är idag, fru talman. Moderaterna är det enda partiet som har en sammanhållen integrationspolitik och vi vill vända på varje sten för att hitta nya lösningar. För det tredje, fru talman, så finns det i Sverige en bärande idé om att integration handlar om en process från två håll där invandrare och svenskfödda ska integreras i ett nytt multikulturellt samhälle. Detta är fel, fru talman. Politiken ska tvärtom helt och fullt fokusera på att de som kommer till Sverige förväntas bli en del av det svenska samhället. Man har också som nyanländ en skyldighet att integrera sig och att aktivt göra sig anställningsbar och börja bidra till Sverige. För det fjärde, den stora klyftan i dagens Sverige går mellan de som har ett jobb och de som inte har det. Och arbetslösheten bland invandrare är mycket högre än bland inrikesfödda. Större delen av de som får försörjningsstöd är födda utomlands och det är uppenbart att regeringen inte har lyckats använda den långvariga högkonjunkturen till att minska de integrationsproblem som Sverige har. Och istället har skillnaden mellan invandrare och svenskfödda blivit än mer tydligare. Samtidigt som arbetslösheten ökat bland invandrare och arbetslösheten bland svenskfödda hittills ända fram till corona nästan aldrig varit så låg. Och samtidigt som svenskfödda med försörjningsstöd minskar så har vi sett hur försörjningsstödet ökar bland invandrare. Och därför krävs det, fru talman, omfattande reformer över hela linjen för att fler ska kunna komma i arbete och att fler ska kunna komma i egen försörjning. I synnerhet gäller detta nyanlända kvinnor. För det femte, fru talman, vi vill även genomföra en stor bidragsreform, ett bidragstak. Bland personer som får sin huvudsakliga inkomst från etableringsersättningen är drivkrafterna till att börja arbeta små. Ibland till och med negativa. I synnerhet för familjer med barn och i synnerhet här i Sverige där man kanske har störst tröskeleffekter i hela EU.
I Sverige ska en självklar princip gälla. Ingen som kan jobba ska tjäna mer på bidrag än på arbete. Det kunde, borde och skulle vara en självklarhet för honom. För att ersättnings- och bidragssystem inte ska vara bromsklossar för integration eller till och med påverka systemens legitimitet ska nyanlända i högre grad successivt arbetas in i rätten till olika bidrag och sociala ersättningar. Full tillgång till svenska bidrag och förmåner bör man enbart få genom eget arbete. Och avslutningsvis, fru talman, för att säga det uppenbara. Naturligtvis är det så att corona har ställt oss inför akuta utmaningar, fler utmaningar och breddade utmaningar. Inte minst arbetsmarknadsmässigt. Men det innebär heller inte att integrationsutmaningen försvinner eller att vi inte kommer behöva hantera den. Tack för det, Tom. Tack för det. Och då går ordet till Ebba Hermansson, Sverigedemokraterna, för anförande. Varsågod. Fru talman, jag vill börja med att yrka bifall till reservation nummer 1. Vi ska idag debattera integration och trots att vi gör detta på den 1 april så är integration inte något man skojar om. Det är nämligen helt avgörande för att vi ska få ett land som håller ihop, som präglas av gemenskap och framtidstro och hoppfullhet. Misslyckas vi med integration så leder vi istället till splittring, konflikter och uppgivenhet. Vi ser exempel på detta i utsatta områden i Sverige som präglas av socialt utanförskap, utbredd otrygghet och barn som aldrig har sett sina föräldrar gå till ett arbete. Och även om det finns goda exempel på där integration har fungerat, där människor har lyckats få ett nytt jobb i Sverige och skapa sig en ny tillvaro och lärt sig språket och dragit sitt strå till stacken för att bli en del av samhällsgemenskapen, så finns det allt för många exempel på där integrationen inte har fungerat ens lite grann. Fru talman, det har inte saknats integrationsåtgärder senaste åren. Anställningsstöd, kompletteringsutbildning, kommunalt introduktionsprogram, etableringssamtal, arbetspraktik, etableringslots, SFI-bonus, arbetsplatsintroduktion, jobbcoach, instegsjobb, nystartsjobb, extratjänster och så vidare är bara några exempel på åtgärder som man har vidtagit på integrationsområdet. Trots detta så vittnar verkligheten om att man inte har lyckats fullt ut. Skillnaden i arbetslöshet mellan utrikes- och inrikesfödda är signifikant och ännu mer uppenbart blir detta när man bryter ner det på kön. Där kvinnor som är födda utrikes ligger långt efter andra grupper. Vi vet att ett arbete är oerhört viktigt om än långt ifrån enda som underlättar integrering och det är därför djupt oroande att alla dessa satsningar på nyanländas etablering inte har kunnat uppvisa bättre resultat. Om det här inte vittnar om ett feltänk i integrationspolitiken så vet jag inte vad som gör det. Fru talman, jag tror att det har saknats en samlad vision för integrationspolitiken och därtill har det funnits en rädsla för att ställa krav på att nyanlända ska ta det egna ansvaret för sin, eller ta det största ansvaret för sin egen integration. Att ställa krav är inte elakt, det är inte orimligt utan det är att bry sig. Strävsamma individer kommer inte att krackelera för att vi utökar samhällsorienteringen eller eftersträva eller ber om en motprestation. De kommer inte att göra det våld för att vi inför ett språktest. Krav på att lära sig språket, att skaffa sig en eventuell utbildning om man behöver detta och att själv göra sig anställningsbar på svensk arbetsmarknad är inte orimliga krav. Snarare signalerar detta att slit lönar sig. Att den som är villig att arbeta hårt kommer att belönas och få samhällsstöd. Och det här är principer som är få ifrågasätter när det gäller inrikesfödda. Så varför ska vi tumma på dessa principer när födelselandet råkar vara ett annat? Sverigedemokraterna föreslår en rad åtgärder på integrationsområdet för att åstadkomma den sammanhållning och gemenskap som vägleder oss i politiken. Jag tänkte nämna ett par av dem idag. De innefattar bland annat en expertkommission som får i uppdrag att analysera problemen med integrationspolitiken och komma med framtida nya lösningar.
Det är varken hållbart eller försvarbart att fortsätta att lägga åtskilliga miljarder skattekronor på integrationsprojekt som inte leder till faktiska förbättringar. Vidare föreslår Sverigedemokraterna att den samhällsorientering som erbjuds vissa grupper av nyanlända ska vara obligatorisk för samtliga som beviljas uppehållstillstånd i Sverige och också utvidgas till att bli en bra introduktion till Sverige som land, till praktiska kunskaper gällande skyldigheter, rättigheter och möjligheter såväl som kännedom om det svenska samhällets kultur, historia och värdegrund. Fru talman, politiska förslag behöver kompletteras med en tydlig vision för att alla ska kunna få en bild av vad vi vill åstadkomma och att vi alla behövs i arbetet på vägen dit. Martin Luther Kings bevingade ord löd trots allt: jag har en dröm och inte jag har ett 73-punktsprogram. Tack. Tack för det. Då är nästa talare Cissi Weidby, Vänsterpartiet, framförande. Varsågod. Tack, fru talman. Vi debatterar nu AU9, integrering och integration. Och då vill jag ta upp nyanlända kvinnors etablering och lyfter alltså våran reservation nummer 10. Sedan 2013 så har utvecklingsprogrammet JIM, alltså jämställdhetsintegrering i myndigheter, bedrivits av Nationella sekretariatet för genusforskning på uppdrag av regeringen. I januari 2018 så tog Jämställdhetsmyndigheten över arbetet, och det här programmet är syftat till att jämställdhetsintegrera arbetet i de 58 deltagande myndigheterna. Satsningen avslutades som sagt 2018 med ambitionen att myndigheternas arbete med jämställdhetsintegrering skulle fortsätta som en del av den ordinarie verksamheten med stöd av Jämställdhetsmyndigheten. Två av de myndigheter som deltog i programmet var Arbetsförmedlingen och Migrationsverket. Fru talman, satsningen har visat på stora förbättringsbehov inom dessa myndigheter. Migrationsverket konstaterade att den heterosexuella mannen är norm i deras insatser. Akterna upprättades på männen när familjen kom, och det var männen som fick kreditkort och det var männen som var kontaktpersoner. Genom arbetet med jämställdhetsintegrering så har myndigheten stärkt likvärdigheten i behandlingen av kvinnor och män i mottagandet. Numera så ges kvinnor bankkort, och myndigheten har tagit fram ett rättsligt ställningstagande angående utredning och bedömning av förföljelse på grund av kön avseende kvinnor. Och kvinnor och män som söker asyl som par intervjuas numera separat. Arbetsförmedlingens analyser visar att kvinnor tar del av myndighetens etableringsuppdrag i något lägre utsträckning än män. Patriarkala strukturer i myndighetsutövande stärker patriarkala strukturer i samhället. Att de här myndigheternas verksamheter analyseras och granskas för att bli mer jämställda är viktiga steg mot ett mer jämställt mottagande. 2016 så gav regeringen, efter påtryckningar från Vänsterpartiet, Migrationsverket i uppdrag att genomföra kompetenshöjande åtgärder för ökad genusmedvetenhet i just asylprövningen. Enligt myndigheternas egen redovisning så finns det nu små skillnader mellan hur män och kvinnor behandlas i asylprövningen. Men Migrationsverkets utvecklingsarbete försvåras sannolikt utav de minskade anslagen som myndigheterna fick genom budgetreservationen från Moderaterna och Kristdemokraterna. När programperioden för JIM nu är slut så anser vi att nästa steg bör bli en översyn av hela mottagande och etableringsprocessen. Genom att jämställdhetsintegrera hela mottagande och etableringsprocessen kan vi säkerställa att samtliga myndigheter och kommunens arbete gynnar jämställdheten. Från Migrationsverket till SFI-utbildningen till polisen. Det kan också leda till större enlighet i processen.
Fru talman, Vänsterpartiet tar patriarkala strukturer och bristande jämställdhet på allvar. Och det gäller ju givetvis även frågan om myndighetsutövning. Och när det gäller Arbetsförmedlingen så har, precis som utskottet påtalar, analyser visat att kvinnor tar del av myndigheternas etableringsuppdrag i lägre utsträckning än män. Och som utskottet påpekar så verkar det som om myndigheternas prioritering av utrikesfödda kvinnor när det gäller deltagandet i arbetsmarknadspolitiska program och insatser under 2019 inte har fått genomslag. Men fru talman, jag delar inte utskottets uppfattning att januariavtalet med dess många, dess högerliberala profil, att det kan bilda en utgångspunkt för några verkliga jämställdhetspolitiska förslag. Som framgått här ovan så menar jag, till skillnad från utskottet, att regeringen faktiskt bör sträva mot en mer feministisk migrationspolitik och ett feministiskt mottagande av människor på flykt. Så fru talman, slutligen, jag anser därför att regeringen bör ge Jämställdhetsmyndigheten i uppdrag att jämställdhetsintegrera hela mottagande och etableringsprocessen. Tack för ordet. Tack för det. Då går ordet till Desiree Pethrus, Kristdemokraterna, framförande. Varsågod. Ja, tack fru talman. Ja, idag debatterar vi ju förslag från höstens motionstid på temat integration. Och det är ju yrkanden som rör bland annat mottagandet när man kommer hit till Sverige och insatser under etableringstiden. Kristdemokraternas utgångspunkt är att människor har kommit till vårt land och de som kommer hit ska snabbt ges förutsättningar att kunna ta ansvar för sina egna liv. Staten ska medverka till att underlätta och skapa förutsättningar för integration, inte ta död på den egna drivkraften genom lång väntan och passivitet. Idag förväntas inte asylsökande lära sig språket direkt när man kommer hit. Det kan dröja kanske 1-2 år innan man har fått uppehållstillstånd och då blir det väldigt lång tid i passivitet, vilket vi tycker är väldigt olyckligt. Signalen blir att integration inte är så viktigt. Det är någonting som kan vänta. Och de som sen får uppehållstillstånd har då förlorat tid, energi och motivation. Kristdemokraterna vill se en integrationsprocess som startar från dag ett, alltså redan under asyltiden. Och därför har vi då diskuterat fram oss till ett asylprogram. Och då kan en del säga så här, men kostar det inte väldigt mycket pengar att börja ge SFI, till exempel språk, redan innan man fått uppehållstillstånd? Man kanske inte får stanna i Sverige. Men vi tror att det är ändå så viktigt att komma igång så tidigt att det här ändå är värt det, för att man ska ändå läsa SFI senare för flertalet av dem som ändå får uppehållstillstånd. Så vi tror att den kostnaden är värd det. Det som får uppehållstillstånd bereds ju idag då så småningom plats i mer regelrätta etableringsprogram på max 2 år med bland annat SFI och samhällsorientering. Att efter de här 2 åren bara är drygt en tredjedel av de nyanlända som går vidare till ett reguljärt eller subventionerat arbete eller reguljär utbildning visar att någonting måste förändras. För alldeles för många människor leder det här etableringsprogrammet vidare till försörjningsstöd och utanförskap. Kristdemokraterna vill därför förlänga etableringstiden för de som så behöver till upp till 5 år. För kommunerna skulle det innebära en avlastning eftersom statens ansvar, inte minst ekonomiskt, förlängs för den grupp som ännu inte är matchningsbar. Men det kan inte bara handla om längden på programmet. Det gäller ju givet också att SFIn blir mer individanpassad och tydligare kopplad till arbete och egen försörjning. Och Kristdemokraterna vill att varje kommun för sig eller regional samverkan ska erbjuda SFI med yrkesinriktning. Fru talman, en stor andel av de nyanlända skriver in sig i etableringsprogrammet, även om siffrorna varierar mycket. Försiktigt räknat är det 3% av de kommunmottagna som varje år inte skriver in sig i etableringsprogrammet.
I procent kan det ju framstå som lite, men i ett antal personer innebär det dock 7-8 000 nyanlända som hamnat helt utanför etableringsinsatserna för perioden 2016-2019. Sedan lämnar 2-4 procentenheter fler innan 6 månader in i etableringsprogrammet. Kristdemokraterna menar att de här 2 första åren i etableringsprogrammet måste vara obligatoriskt och att sanktionssystemet i etableringsersättningen skärps. Den obligatoriska delen möjliggör också att fler fortsätter etableringsprogrammet även efter de obligatoriska 2 åren. Med ett längre etableringsprogram än obligatorisk första del skulle de nyanlända som fortfarande efter 2 år bedöms behöva insatser kunna få ett förlängt program. Om den nyanlände då uppnår egen försörjning eller uppvisar adekvata kunskaper i svenska språket inom den här 2-årsperioden så upphör det obligatoriska deltagandet. Ingen som lärt sig språket och blivit anställningsbar ska hållas tillbaka. Men vi måste göra mer för att inte fler ska lämnas efter i långvarigt utanförskap. Och därmed, fru talman, så yrkar jag bifall till reservation 7 under punkten 2, nyanlända invandrares etablering. Fru talman, nyanlända kvinnor, som några har varit inne på, deltar i mindre omfattning i olika arbetsförberedande insatser jämfört med männen. De registreras senare hos Arbetsförmedlingen och påbörjar svenska för invandrare senare. I Sverige möts inte nyanlända kvinnor och män av samma förväntningar och krav på att arbeta. Flera utredningar visar att nyanlända kvinnor erbjuds mindre omfattande och mindre relevanta arbetsmarknadsinsatser än nyanlända män. Isolering är inte svaret på att få fler utrikesfödda kvinnor i arbete. Aktiviteter för att förbereda föräldralediga kvinnor på arbete genom språkstudier och samhällsorientering är ett mycket bättre svar. Utformningen av dessa aktiviteter måste dock särskilt rikta in sig på kvinnorna och deras förutsättningar eftersom gruppen är särskilt svår att nå. Utbildningen bör vara obligatorisk och även särskilt möjliggöra en utbildning som kan leda till jobb, exempelvis via mentorskapsprogram och yrkesutbildningar. Fru talman, varje människa äger rätten till sitt eget liv. Ofta tas det för självklart i vårt samhälle, men det har förblivit oåtkomligt för de som lever i en miljö där familjens heder är överordnad den enskildes frihet. Kristdemokraterna har föreslagit att alla som kommer till Sverige som asylsökande ska genomgå ett särskilt så kallat asylprogram där man från dag 1 ska ha samhällsorientering för att snabbt få förståelse för kvinnors rättigheter och jämställdhet generellt. I det här sammanhanget blir det naturligt också att tala om skadliga hedersnormer och om den lagstiftning som faktiskt gäller i Sverige. Ingen ska behöva leva i Sverige med hot och våld i sin vardag. Kampen mot det hedersrelaterade förtrycket måste intensifieras. Fru talman, jag vill avslutningsvis lyfta civilsamhällets viktiga roll i arbetet med integration. En roll som staten varken kan eller bör ta över. Men vad politiken kan göra är att värna och uppmuntra det civila samhället och ge stöd till det arbete som utförs ifrån människors lika värde och demokratiska principer. Utvärderingar från en rad svenska myndigheter visar att civilsamhällets organisationer spelade en central roll i mottagandet av alla de asylsökande som kom 2015. De uppvisar en kraft, flexibilitet och organisationsförmåga som berörda myndigheter varken fullt ut kunde matcha eller ta tillvara på. Och det här måste vi bygga vidare på, dra lärdomar av och skapa mer långsiktiga förutsättningar så att civilsamhället kan utveckla sina insatser på området. Civilsamhällets organisationer upplever ofta att politiken styr deras verksamheter i en för smal riktning, att detaljstyrningen stjälper goda idéer. Vi får aldrig glömma bort att det är i de frivilliga sammanslutningarna som de värden och värderingar som behövs för ett fungerande samhälle bekräftas och förvärvas. Det är här som möten uppstår, kunskap överförs och det främmande blir bekant. Bifall reservation 7. Tack för talman. Tack för det. Och då går ordet till Johanna Haraldsson, Socialdemokraterna, framförande. Varsågod. Tack fru talman.
Sverige och hela världen är mitt uppe i en pandemi. Fokus är givetvis på att skydda människors liv och hälsa. Se till att sjukvården har alla resurser de behöver. Och att vi nu alla följer de rekommendationer som kommer från myndigheterna. Allt för att begränsa smittspridningen. Men den rådande situationen har också lett till ett mycket allvarligt läge i ekonomin och på arbetsmarknaden. Både globalt och i Sverige. Vi hör dagligen om varsel och det finns en stor oro för framtiden bland löntagare och företagare. Hotell, restaurang, bemanning och handel var de branscherna som drabbades först. Detta är branscher där många får sitt första jobb, men också där många jobbar under osäkra förhållanden. Och alla de som nu har blivit av med jobbet syns inte i varselstatistiken. De som är mest utsatta på arbetsmarknaden är också de som drabbas hårdast i tider av kris. Bland dem finns många nyanlända. Utmaningarna med integrationen och etableringen av de som flytt till vårt land kommer att vara ännu större i tider av kris, men också när ekonomin återigen tar fart. Därför är det viktigt att vi fortsätter att utveckla och förstärka åtgärder som ska rusta och stödja nyanlända för att komma jobb och till egen försörjning. I måndags presenterades ytterligare åtgärder som är avgörande för att mildra effekterna av coronaviruset på arbetsmarknaden. Anställningsstöd förlängs, Arbetsförmedlingens resurser förstärks och ännu fler utbildningsplatser kommer nu på plats och staten tar över en del av de kostnader som tidigare legat på kommunerna. A-kassan görs tillgänglig för fler genom att fler snabbare kan kvalificera sig för ersättning och en ersättning som också höjs. Vi har i Sverige goda förutsättningar, fru talman, att möta utmaningarna och riva hindren som står i vägen för att nyanlända ska ta sig in på arbetsmarknaden. Vi har under många år haft fokus på en aktiv arbetsmarknadspolitik där vi rustar människor som blivit arbetslösa för att de ska kunna få ett nytt jobb. Det har visat sig vara lyckosamt genom hög sysselsättning både bland män och kvinnor födda i Sverige och utomlands. När man lyssnar på högerpartierna i den här debatten så kan man tro att vi i Sverige blivit sämre på integration. Men etableringen av nyanlända har förbättrats och snabbats på genom politiska reformer och gynnsam konjunktur. Tiden som det tar för nyanlända att komma i arbete har kortats avsevärt på senare år. Vi har mycket att vara stolta över, men det finns också mycket som vi behöver ta tag i, som jämställdheten. Det är stora skillnader mellan utrikesfödda kvinnor och män i fråga om deltagande på arbetsmarknaden. Kvinnor möts inte av samma krav och förväntningar. De får inte likvärdigt stöd. De anvisas inte i samma utsträckning till arbetsmarknadsnära insatser som praktik och anställningsstöd. Och de har också många gånger mycket längre väg till jobb och egen försörjning. Det är också fler kvinnor som lämnar arbetskraften efter etableringsprogrammet. Därför behöver vi i alla beslut ha tydligt jämställdhetsperspektiv. Arbetsförmedlingen ska jämställdhetsintegrera sin verksamhet, men också specifikt vidta åtgärder för kvinnor och män ska få likvärdig tillgång till stöd, särskilt bland utrikesfödda. Även när det kommer till arbetsmarknadsutbildningar så har man ett uppdrag att fördela platserna väsentligt mer jämställt. Insatser för föräldralediga är oerhört viktiga för att man också under småbarnsåren ska kunna fortsätta utveckla sina kunskaper i svenska. Fru talman, under förra mandatperioden så tog den socialdemokratiskt ledda regeringen initiativ till snabbspår, extra tjänster och utbildningsplikt infördes också. Yrkespaket, etableringsprogram hos Arbetsförmedlingen, lokala jobbspår och bosättningslagen kom på plats. Vi har rensat bland anställningsstöden för att göra det enklare för företag att använda dem. Vi har byggt ut antalet utbildningsplatser för vuxna kraftigt på alla nivåer och infört ett studiestartsstöd. I januariavtalet finns det flera åtgärder som jag är övertygad om kommer att bidra till att förbättra och skynda på etableringen på arbetsmarknaden och samhället för de som flytt till Sverige. Insatser som kan hjälpa till att riva flera av de hinder som finns. För även om jag tycker vi är bra på att rusta folk och få folk i jobb så behöver vi bli ännu bättre och det behöver finnas fler vägar eftersom vi människor är olika. Vi har olika behov och olika bakgrund. Därför är det, fru talman, glädjande att regeringen nyligen lämnat en proposition till riksdagen som ska göra det möjligt för fler att skaffa sig en yrkesutbildning. Staten ökar sin finansiering
av yrkesvuxplatserna. Och ett extra statsbidrag införs för att stimulera fler kommuner att ge möjlighet till att kombinera yrkesutbildning och studier i svenska. Detta är en viktig insats för att fler ska kunna skaffa sig kompetens som behövs i många företag och snabbare ta sig in på arbetsmarknaden. Sedan tidigare jobbar regeringen med att ta fram former för parternas etableringsjobb och intensivåret ska kunna komma på plats. Båda två åtgärder för att korta vägen till jobb och egenförsörjning. Samhällsorienteringen har utökats från 60 till 100 timmar genom budgetpropositionen för 2020. När man är ny i ett land så är det avgörande att man förstår hur arbetsmarknaden och samhället fungerar. Integration, tillgång till viktig information, fru talman, och att bryta segregationen har visat sig vara livsviktig i den rådande krissituationen. Vi har äldre boende i några av våra socioekonomiskt utsatta områden som drabbats hårdare av coronaviruset på grund av att myndigheternas information inte når fram, men även för att man inte har möjlighet att skydda de äldre och andra riskgrupp där trångboddheten är stor och flera generationer bor tillsammans. Att det ser ut så är ett misslyckande för hela samhället. Därför kan inte det här förenklas till en debatt om språkhinder, utan det krävs också ett klassperspektiv. De som är mest utsatta i samhället drabbas svårast i kristider. Problem som blir extra synliga under kris måste vara kvar i ljuset även när krisen är över. Och politiska reformer krävs för att motverka ohälsa, trångboddhet, segregation och stora klassklyftor. Jag vill med det, fru talman, yrka bifall till betänkandet och avslag på reservationerna. Tack så mycket. Då går ordet till Martin Ådahl, Centerpartiet, för anförande. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vill också inledningsvis ursäkta mig för att detta anförande riskerar att bli längre än den föranmälda tiden. Sådant som också kan hända i coronatider. Ja, den globala coronakrisen är nu också en global ekonomisk kris. Det är faktiskt en global sysselsättningskris med en arbetslöshet som väntas stiga i vårt land till cirka 9% i de senaste bedömningarna. 100 000 nya arbetslösa på mycket, mycket kort tid. Varslen har ökat dramatiskt mycket högre under mars än under de värsta månaderna under finanskrisen. Och som tidigare talare påpekat så drabbar de oproportionerligt just de branscher, till exempel hotell och restaurang, som varit särskilt framgångsrika med integrationen och där många nyanlända fått sitt första jobb och många invandrarföretagare skapat sysselsättning och välstånd. Och därmed är coronakrisen naturligtvis också en kris för integrationen i vårt land. Redan under högkonjunkturen var situationen mycket allvarlig för de nyanlända, de utlandsfödda, de utsatta på arbetsmarknaden. Redan då ställdes hundratusentals av dessa utanför arbetsmarknaden av regleringar och höga jobbskatter, av långa tider av väntan och passivitet. Redan före krisen fanns brutna framtidsutsikter. Redan före krisen tilläts arbetslösheten prägla förorter och kvarter i våra städer. Just de förorter som nu, som nämnts tidigare just, drabbats så hårt av spridningen av själva coronaviruset på grund av trångboddhet, bland annat fattigdom och brist på integration just, som spelat en hjärtskärande roll i den här situationen. Och nu är oron att alla de som redan ställdes utanför arbetsmarknaden på toppen av högkonjunkturen hamnar längst bak i kön, och alla de som precis har fått in en fot på arbetsmarknaden nu förlorar fotfästet när de är först ut, varslade och uppsagda. Det är en enorm utmaning. Det kan tyckas som att chanserna för integration är så att säga körda i en sån här kris. Men det är inte kört. Och låt mig ge ett exempel. Två geografiska områden i Sverige. Båda med många nyanlända som flytt från krig på kort tid.
mitt under en ekonomisk kris i Sverige. Båda med ungefär 2% av befolkningen som är nya. I båda fällen samma profil på de nyanlända. Några med hög utbildning, men de flesta utan, med låg utbildning. De båda områdena, Malmö och Norsjöområdet. Och vi vet faktiskt hur det gick. För det här är inte nu. Det här är en historisk parallell. Det handlar om de bosnier som kom i mitten på 1990-talet till Sverige. Mitt under den djupaste 90-talskrisen. Till Malmö och Norsjöområdet. 3 år senare var 30% av de som kom till Malmö jobb. Över 80, nästan 90% av de som kom till Gnosjöområdet var i jobb. Trots krisen. Och det här påminner oss om att den enorma skillnaden som görs av hur vi gör integrationen. Jag själv har förmånen att träffa några av dem i Gnosjöområdet som gjorde resan till jobb mitt i det krisdrabbade Sverige. Och de berättar hur medan deras släktingar och vänner från Bosnien som kom till Malmö möttes av bidrag och åtgärder, möttes de själva i Gnosjöområdet av företag och fack som hade en enorm flexibilitet för att hitta alla dessa luckor in i jobb. De möttes av ett klimat där alla kände en småföretagare. Där företaget var viktigt för alla och en var. De möttes av krav och förväntningar att ta de jobb som gavs och inte att leva en dag för länge på bidrag. Mottagandet var intensivt och det var varmt. Det kanske inte går att göra tyvärr riktigt likadant i dessa coronatider. Men ändå på andra sätt. För det är vad vi behöver nu för att lyckas med integrationen. Så fort coronakrisen vänder. Och det är därför det är så viktigt att genomföra de här reformerna som gör Sverige mer likt Norsjö. Vi måste göra allt vi kan för att de i grunden sunda företag nu överlever. Många av dem förut byggda, småföretag byggda av invandrare. För att de ska överleva coronakrisen med de olika likviditetsstöd, lägre skatter och permitteringslöner vi har. Men vi måste också bygga för vändpunkten, återhämtningen. Redan nu, att småföretagen som nu drabbas stenhårt med lättare skatter och anställningsregler kan anställa fullt ut när det vänder. Det är därför öppningar på arbetsmarknaden med lite lägre lön, etableringsjobben, lärlingsjobben blir så viktiga då. Det är därför vi måste ha en arbetsförmedling som fungerar i hela landet. Och även för utrikesfödda, även för de utsatta. Som är arbetsgivarnära, resultatbaserad och där fristående förmedlar kan få rätt belöning och kan växa när de uppnår resultat så att fler kan få hjälp. Alla dessa reformer som vi gudskelov redan inlett före krisen kommer nu bli helt avgörande för vi ska kunna möta jobbintegrationen under coronakrisen. För vi hanterar nedgången och vi sedan lyckas få maximalt med jobb i uppgången. Och just nu när botten på krisen gör att det nästan inte finns några jobb måste vi göra vad vi kan för att vidareutbilda och ställa om så många som möjligt i väntan på jobben. Det gör vi ju i vårbudgeten. Vi satsar på yrkesvux, folkhögskolan, på arbetsmarknadsutbildningar som leder till jobb och där finns stor kapacitet idag. Och vi måste i dessa coronatider göra det så digitalt som möjligt. Även för de som inte är starka på svenska. Tänk på alla de här smarta SFI-apparna som nu finns i Malmö bland annat, där det går något bättre med integrationsinsatserna. På distansundervisningen som redan före krisen visat så dramatiskt positiva resultat för deltagarna. Och vi behöver också de här kompletterande utbildningarna, de här smarta lösningarna för att öppna upp i vårdsektorn för de många nyanlända som har erfarenheter från vården och vårdjobb i sina länder. Och också förlänga nystartsjobben. Den av alla åtgärder som är enklast, rakast och fungerat bäst. Den har vi nu, gudskelov, fått möjlighet att förlänga i vårändringsbudgeten med ytterligare 1 år. Så att så många som möjligt inte ska börja om igen från början med sin jobbintegration. Sammantaget kommer de närmaste månaderna, det närmaste året, blir dels en oerhört smärtsam prövning överhuvudtaget för vårt land, men även för integrationen. Men vi kommer att klara coronakrisen, det är jag övertygad om. Jag hoppas så många som möjligt kan vara det, för jag tror det blir så. Och vi kommer att klara arbetslöshetskrisen, det tror jag också. Och faktiskt, precis
som man en gång gjorde i Gnosjöområdet under 90-talskrisen, så kommer vi, om vi gör rätt saker, att klara integrationen. Tack för talman. Tack för det. Då går ordet till Rasmus Ling, Miljöpartiets framförande. Varsågod. Fru talman, det är speciella tider vi lever i. Mycket av vår verklighet just nu upptas av corona. Men det finns ju samtidigt också en aktualitet för frågor som rör integration och etablering. Den frågan som det här betänkandet från arbetsmarknadsutskottet handlar om. För alla som är arbetslösa så är tiderna svårare nu. När arbetslösheten stiger så är det alla med svagast förankring som råkar mest illa ut. Och det gäller bland annat människor med lägre utbildning och som har kommit till Sverige och ännu inte har fått yrkeserfarenhet här. De hörs inte mycket i debatten, men att frågor om integration och etablering har aktualitet i nuläget är helt klart. Målet för integrationspolitiken är, citat, lika rättigheter, skyldigheter och möjligheter för alla oavsett etnisk och kulturell bakgrund, slutcitat. Det handlar om vilka möjligheter människor har att skapa sina liv. Mycket görs i Sverige på integrationsområdet och mer är på gång. Bra reformer framgår av januariavtalet som intensivåret, etableringsjobben och stärkta möjligheter för kvinnor som är föräldralediga att lära sig svenska. Det senare en fråga som Miljöpartiet har drivit. Det civila samhället spelar en viktig roll i arbetet mot segregation, vilket i sin tur är minst sagt viktigt för integrationen. Därför är det också väldigt bra och angeläget att anslaget mot segregation har stärkts och civilsamhället har större möjlighet att bidra mot minskad segregation på lokal nivå. Barns uppväxtvillkor i områden med socioekonomiska utmaningar är ett särskilt fokusområde. Sen det här betänkandet togs fram, skrevs och hanterades i utskottet, så har regeringen också kommit med ett flertal ekonomiska paket som ska underlätta både för företag, anställda och arbetslösa. Maxtiden för extra tjänster, introduktionsjobb och nystartsjobb förlängs, liksom stöd till start av näringsverksamhet. Det blir också fler arbetsmarknadspolitiska insatser, både till arbetsmarknadsutbildningar och program. Det är viktiga och angelägna satsningar. Fru talman, jag vill här också lyfta upp några andra områden av det som regeringen fokuserar på och som också från oss från Miljöpartiet är särskilt viktiga. Programmet Kalla fakta tog för en tid sedan upp utländska kvinnors situation på arbetsmarknaden och att de får påtagligt sämre hjälp än män från Arbetsförmedlingen. Det handlar om att möten inte sker lika ofta, att insatser inte ges i samma utsträckning och att resultatet därför inte särskilt förvånande blir sämre. Och det här är väldigt bekymmersamt. Arbetsförmedlingen är medvetna om problemet och jobbar aktivt för att komma till rätta med det. Och frågan finns också tydligt med i det regleringsbrev som de har. Så det kommer att ske förbättringar. Detta visar också hur viktigt arbetet mot diskriminering är. I vissa situationer kan diskriminering ske tydligt, men det är minst lika viktigt att uppmärksamma och jobba mot det som sker mer eller mindre omedvetet, men där resultatet i sig blir diskriminerande. Diskrimineringsfrågorna har alltid varit viktiga för Miljöpartiet. Vi såg till att vi fick antidiskrimineringsbyråer i Sverige. Vi har arbetat för att stärka diskrimineringsombudsmannens funktion och vi har medverkat till att vi har fått bättre lagar mot diskriminering. Dessvärre så räcker det inte att lagarna är på plats utan de måste också fungera i praktiken. Fru talman, organisationen Kvinna till kvinna hade för en tid sedan ett seminarium i riksdagen. I ett projekt hade unga tjejer som kommit till Sverige från andra länder tagit fram en rekommendation om vad de ville föreslå politiker för förbättrade möjligheter. De tryckte mycket starkt hur
viktigt det är att få information om sina grundläggande rättigheter och vill också se tydligare information om samhällets syn på jämställdhet riktad till alla nyanlända. De tryckte också på hur viktigt det är att få med pojkar och unga män i jämställdhetsarbetet och de tog upp flera konkreta punkter. Det framgår av budgetpropositionen för 2020 att samhällsorienteringen ska förbättras. Bland annat genom att mer fokus läggs på jämställdhet och mänskliga rättigheter. Och det är mycket bra. Bra är också att Länsstyrelsen i Västra Götaland har fått i uppdrag att utveckla delar av utbildningsmaterialet som används inom samhällsorienteringen. Bland annat ska mer fokus läggas på jämställdhet och mänskliga rättigheter. Och ett metodstöd för samhällsorienteringen ska tas fram. Kommunersättningen vid flyktingmottagandet har stärkts för att utöka samhällsorienteringen från minst 60 till 100 timmar, vilket är en klar förbättring. Slutligen, fru talman, några ord om det hållbara samhället. Vi har all anledning att också blicka framåt nu mot det som sker efter den här nuvarande krisen. Vi behöver göra allt vi kan för att skapa ett långsiktigt hållbart samhälle. Allt vi gör behöver vara uthålligt och hållbart. Vi har helt enkelt inte råd att inte göra det. Det handlar om klimat, miljö, biologisk mångfald och inte minst att ha en bra beredskap. Men hållbarhet handlar inte bara om miljö och klimat utan det handlar också om att ha en social hållbarhet. Att alla människor ges bra möjlighet att verka utifrån vilka de är, de intressen och den potential de har. Och allt detta är en utmaning men det är också en stor möjlighet. Med det, fru talman, vill jag yrka bifall till utskottets betänkande. Tack för det. Och då går slutligen ordet till Johan Forssell, Liberalerna, för ett anförande på max 4 minuter. Varsågod. Tack, fru talman. Det här är ju en extremt angelägen debatt om integration, särskilt i dessa tider. En av våra stora utmaningar har med coronakrisen och de ekonomiska konsekvenserna av corona blivit ännu mer angelägen och en ännu större utmaning. Vi vet att personer som har kommit till Sverige från andra länder i hög grad startar företag, skapar jobb, skapar arbetstillfällen. Till viss del på grund av diskriminering. Det är svårt att få ett jobb på den vanliga arbetsmarknaden så man tvingas starta en egen verksamhet. Till viss del därför att man kanske har med sig erfarenheter av entreprenörskap från andra länder. Men vi vet också att personer som inte har kommit hit från andra länder och som inte får ett jobb, som kanske bor i områden där arbetslösheten är hög, där många andra inte har ett jobb, har svårt redan idag, redan när vi har varit på toppen av högkonjunkturen, att få ett jobb därför att man inte har rätt sociala kontakter, därför att man inte har rätt kontaktnät, därför att man inte känner någon som kan rekommendera en för ett jobb eller därför att det finns arbetsgivare som kanske faktiskt inte har anställt en person med annan bakgrund än svensk och som faktiskt ägnar sig åt just diskriminering och som inte har helt enkelt fått den erfarenheten än. Och då, fru talman, när corona sveper över världen och krossar ekonomi efter ekonomi, företag efter företagare, arbetstillfälle efter arbetstillfälle, då riskerar det utanförskapet att permanentas. De personer som inte har ett jobb idag, de riskerar att permanent sakna jobb. De personer som förlorar sitt jobb nu kommer vara i hög... Det känner vi till. Från 90-talskrisen, från den förra finanskrisen, känner vi till att de personerna som först förlorar jobbet i en sån här kris, det är personer som redan innan hade en svag etablering på arbetsmarknaden. Tyvärr är det ofta människor som har kommit hit från andra länder. Det riskeras att permanentas. Och
Vi måste göra allt vi kan för att rädda företagandet, för att göra det enklare att ta tillvara på just detta att många startar företag, många skapar nya jobb genom att förenkla företagande, genom att förenkla att anställa för företag, genom att se till att fler företagare oavsett bakgrund vågar att anställa människor oavsett bakgrund, genom att se till att fler personer som kommer från arbetslöshet eller områden med hög arbetslöshet också startar företag och skapar nya jobb, så att fler personer har en kontakt som kan leda till ett jobb, så att man lyfts ur utanförskap och ur arbetslöshet och in på arbetsmarknaden. Därför att om vi får en person som idag är utanförskap i jobb, ja, men då kommer det leda till att ännu fler får jobb imorgon när just de sociala kontakterna och kontaktnäten sprids. Men fru talman, jag vill yrka bifall på Liberalernas reservation nummer 16 som handlar om civilsamhällets roll. För det är klart att i delar av det här landet där arbetslösheten är hög, där det finns en stor utmaning med integrationen, då kommer de mötesplatser, de språkkunskaper som sprids, de kontaktnät som sprids genom civilsamhällets initiativ vara extra viktiga. Vi måste uppvärdera civilsamhällets roll i integrationen. Därför att det är människor som frivilligt arbetar med att utbilda i språk, med att skapa sociala kontaktytor och mötesplatser som ofta är motorn i integrationen. Tack så mycket. Tack så mycket. Och då finns det inga fler anmälda talare i debatten. Därför med anledning av arbetsmarknadsutskottets betänkande nummer 9, integration, avslutas svaret är ja. Kammaren.